Hej, eftersom den här personen är en klant har jag fått lägga till berättarröst på en del ställen. Hej och välkomna till kvällens program. I afton ska vi ta upp den mycket aktuella frågan om barnpornografi och censur på internet. Jag hälsar välkommen till Göte Rask som är expert inom ämnet och till Goran Persson som ska berätta lite för oss om vad lagarna säger och hur den politiska debatten går. Många undrar varför inte barnpornografi förbjuds helt och tas bort. Görs det verkligen något åt? För att förbjuda barnpornografi krävs det att Sverige vidtar åtgärder. Det krävs också att andra länder skriver under ett förbud. Om man inte gör det så kan fortfarande andra länder sprida det via internet. Det krävs också att man tar hänsyn till islams syn på det, diktaturens syn på information och USAs frihetstänkande. Svenska barn och ungdomar kan just nu få tag i barnpornografi på internet. Kan föräldrarna göra något åt det för att stänga dem ute från barnpornografi? Just nu är det inte mycket föräldrarna kan göra åt det. Det krävs ofta avancerade filter för att förhindra att man går in på pornografiska sidor. Men även om man har filter så blockeras andra sidor som inte har barnpornografi. Vi går över till Sankt Urban från Taskenklämmen som är på plats i Laholm. Polisen nyligen upptäckt inspelningsstudio för barnpornografi. Här i bakgrunden ser vi gymnasiet som ungdomarna använt. Det kom som chock för oss alla när vi fick veta att ungdomarna hade använt gymnasiets internet för att sprida barnpornografi. Metoden använt för att sprida sitt barnpornografiska budskap till omvärlden var att använda den bristande säkerheten på skolans datorer. Ungdomarna hade dolt en server som arbetade genom skolans brandvägg. Den lade upp materialet på olika hemsidadresser. Förbrytarna som är ställda inför detta är 3 medelålders ungdomar. Det var allt från mig, Sankt Urban från Taskenklämmer, Osbäck, Laholm. Hur ska man förhindra att sådana här saker händer? Vad säger lagen om barnpornografi, Goran? Allt innehav av barnpornografiskt material är strängt förbjudet. Man riskerar upp till 4 års fängelse eller om brottet är ringa, böter och upp till 6 månaders fängelse. Detta om man upptäcks sprida barnpornografiskt material. Vem anses vara barn? Var går gränsen? Med barn anses en person vars pubertet inte är fullbordad eller som när det framgår av bilden och omständigheterna kring den är under 18 år. Men finns det ingen som ser till att man inte lägger upp barnpornografi på internet då? Företag som säljer domäner är skyldiga att se till att sina klienter inte sprider barnpornografi på sina hemsidor. Hur stor är chansen då att man åker fast och får fängelse? Tyvärr är den ganska liten, speciellt i Sverige. Tryckfriheten gör att myndigheter inte har så stora möjligheter att kontrollera innehav. Och privatpersoner som innehar barnpornografiskt material på sina datorer kan inte bli kontrollerade eftersom detta räknas som datorintrång. Barnpornografi sprids på internet. Gör detta internet dåligt? Som när tv kom var man rädd för att alla skulle strunta i läxor och läsning och bara titta på tv. Kommer dagens ungdomar bara sitta och titta på barnpornografi? Nej, det tror jag inte. Det finns mycket mer information som är bra än dålig, samt att det är lätt att få tag på informationen. Att ungdomar bara skulle titta på barnpornografi är jag inte orolig för. Det kommer inte att hända. Vad gör Sverige åt censuren idag, Göte? Det finns 3 stora sätt att minska olämpligheterna på internet. Det första är blacklisting. Det är när du lägger till adresser och hemsidor på en lista och användaren blockeras från dessa. Det andra är whitelisting. Här lägger du också till hemsidor och adresser på en lista. Men här blockeras användaren från alla hemsidor som inte är på listan. Detta begränsar internet mycket. Labeling.
Detta reagerar på olämpliga ord. Om du söker på ett olämpligt ord och du får upp en sida med ordet så blockeras du från att gå in på sidan. Detta fungerar bra, men i lite stor grad. Om du till exempel vill hitta information om Tyskland så kanske det reagerar på ordet nazi. Om du vill gå in på en hemsida och du blockeras från hemsidan. Det finns förslag till att ändra grundlagen så att nästan till all barnpornografi kommer att förbjudas. Även innehav. Detta kommer inte att innefatta digitalt innehav i form av bilder på datorn. Förbudet kommer däremot att gälla digitala tidningar och CD-skivor. Det är inte lätt att stoppa barnpornografin på internet. Det enda sättet är att få alla länder att skriva under ett avtal som säger att barnpornografi är förbjudet. Det räcker med att endast ett land inte skriver under avtalet och massa förvar innehållande barnpornografi kommer att blomma ut. Kan man inte spärra det landet från resten av internet? Detta är mycket svårt eftersom landet antagligen inte bara har kontakt med ett utan flera länder via internet. IP-adresserna som landet använder är inte alltid landsbundna. Det gör också problemet svårare. Man kan stoppa all trafik in- och utkablarna till landet, men då måste man sätta en server på varje in- och utkabel och detta kan bli mycket krångligt. Tack för det, Göte Rask och Goran Persson. Nu är kvällens program slut, men vi ses igen nästa vecka då vi ska prata om något annat intressant. Över till väl. God afton. Mitt namn är Sigbjörn Heifjell och det här är vädret. En barnpornografisk front svepte under förmiddagen in från Tyskland och upp över Skåne. Sedan har vi ett ihållande höjtryck av piratkopierade filmer i Norrland. Ständiga skurar av olämpligt material i mellersta Sverige. Tilltagande vinner i Stockholms skärgård resulterade i oplanerade arresteringar. I morgon räknar vi med ökad censur så att det blir mindre problem. Tittandet ökar framåt helgen och vi får tilltagande vinner i Stockholmsområdet. Vi har även några intrång i upphovsrätten på Öland och Gotland. Det var allt från mig. Ha en trevlig helg.